Amon är journalist och det första man märker är att hon brinner för journalistik mer än de flesta. Om jag tycker hela världen är cirkas, det är en person. Det är journalisterna i huvudet och allt annat jobb, allt är cirkarna i andra delen i kroppen. Nu när jag hör dig prata så här varmt om journalistik så antar jag att du vill jobba som journalist i Sverige. Aldrig. Nej, jag vill inte göra. Amon kom som flykting 1991. Först till Umeå som hon tycker är en av världens vackraste städer och sedan till Rinkeby i Stockholm. Amon hade gjort hela resan från flykting till att bli reporter på Sveriges Radio. Och hennes kunskaper och kontakter som somalier ledde henne snart in i en historia som skulle förändra hennes liv. En morgon fick Amon syn på en ung somalier i Rinkeby som hon kände igen sedan tidigare, men som hade förändrats och börjat klä sig mer religiöst. Det blev starten på en granskning där hon avslöjade att en ledare på en ideell fritidsgård lockade ungdomar till Al-Shabaab. Klockan är 17:30 här i Ekot. Flera av de unga män som rekryterats från Sverige av den islamistiska rebellgruppen Al-Shabaab till strider i Somalia har värvats från en fritidsgård i Rinkeby i nordvästra Stockholm. Efter reportagen fick Amon flera hot. Hon berättar att en kväll sattes hennes bil i brand nere på gatan. Hot och utfrysning var Amon ändå förberedd på. Men det var hon inte på det som hände sen. För några månader senare kom kritik från ett helt annat håll. Från kollegor till Amon på ett av Sveriges radios tyngsta samhällsprogram, P1s konflikt. Ekots och därmed Amons uppgifter beskrivs som hörsägen och rykten. Huvudreporter är Randi Mossige-Norheim. Hon har fått Stora journalistpriset, Röda Korsets journalistpris och en rad andra utmärkelser. Det är ett ganska normalt och vanligt sätt att säga, men vad händer egentligen? Jag kopplar inte samman det med att det är några speciella sanningsanspråk. Jag kan säga det om ganska mycket. Vi säger inte att något är fel eller rätt. Ni säger inte att något är fel eller rätt? Nej, vi säger inte att något är fel eller rätt. Men är inte det ert jobb att ta fram saker som är rätt att säga? Jag menar att vi inte sätter oss till doms över någon. Vi sätter oss inte till doms över någon. Amon säger att konflikt ledde till att hon blev mer utfryst och de religiösa grupperna fick ett kvitto på att de hade rätt. Hon fick fler hot, bland annat ett paket med en lemlästad docka. Och hennes egen familj vände sig mot henne. Min familj har sagt det till mig. Ser du nu vad svenska journalisterna gör? Varför du rapporterar när svenskarna inte vill rapportera? Amon Abdullahi säger att hon till slut flyttade från Rinkeby på grund av alla hot. Sen konflikt sändes har hon mest varit sjukskriven eller tjänstledig. Och hon ska nu definitivt lämna journalistiken för gott, säger hon. Ja, du kan inte förstå kanske eftersom du tillhör den här svenska journalisterna som kan... Sitta och diskutera och säga, det här kan vi inte ta. Det här är kärnisla. Om vi tar den, Sverigedemokraterna får rösten. Då tillhör den här gruppen. Det senaste halvåret har hon varit i Mogadishu och drivit en flickskola. Hon är bara i Sverige tillfälligt. Nu vill hon säga upp sig och flytta till Somalia för gott, säger hon. Men Mogadishu är ett farligt ställe. Här också farligt. Här är farligare än Mogadishu. Hur menar du då? Det där när kan man inte säga sanningen, när man döljer sanningen, när man tystar människor. Alla drömmar blir inte sanna, säger Amon. Hon kom som flykting till Sverige. Nu är hon på flykt igen. På väg till Somalia för att börja om. Om du brinner någonting och du förlorar, det är ingen problem. Men om du tror någonting och du förlorar, det ont. Jag trodde på journalism. Och jag trodde trots allt ibland jag ser fel. Men jag trodde om Sveriges Radio också.
Och jag trodde på mig själv. Väldigt mycket. Och de alla tre krossade samtidigt.